från ja, mitten. Fattar ingenting jag. Dra till med en deagle bara. Köp nu inte, se till att vinna den här köet. Jag vill fan aldrig cash till att köpa, så jag ser jag trött på de rundorna. Let's go, people! Tror du den här? Fan, jag får alltid en halv tid som en dick. Jag köpte Toaap. Deploying flashbang. Kommer jag bara smälla ihjäl då? Kommer jag bara smälla? Yeah. Nu ser vi. Jag bara lite omkring här. Flasha snart. B är clear, det kommer vi ja. Det kommer vi ja. Det är vi många. Nej, här går du ut alltså. En ute, två ute. Va? Vad är det här på sig? Shit. En är slow, en är slow. Kolla den här klisset. Hade smoken varit lite längre än klar, mycket bättre. Det var en ny rygg. Den här agapen. Kör på så har vi den. Titta, kommer de. Yes. Kanske ser vi, kanske ser vi. Kanske ser vi. Defusing. Någon deagle skötte, de är fan tunga alltså. De har kommit så mycket. Köp ingen deagle! Säger du, din jävla idiot. De kommer som såna jävla tåpjuttar med fotboll, så tunga de är då. Pow! Pow! Ah, vad nice.